Vi ska prata mer nu om nya lagar som börjar gälla idag. Precis, tillsammans med vår juridiska expert Johanna Björkman. God morgon. God morgon. Ja, ska vi börja prata om plastkorkar? Ja, men det är väl passande. Ja. Man kan säga så här, det är mycket som händer det här halvårsskiftet. Ja. Och plastkorkar är en av de sakerna. Vad händer med dem? Från och med imorgon, faktiskt 2 juli, inte 1 juli, så är det så att det finns ett producentansvar som börjar gälla. Och det innebär att om du producerar till exempel plastflaskor så måste du se till att den här lilla korken sitter kvar under hela den här flaskans livscykel. Så det finns ett producentansvar nu som helt enkelt gör att om du har tankar på att få in den här typen av varor på marknaden för drycker till exempel, då måste du se till att korken är med hela vägen. Och varför gör man det här? Ja, men det är ju framför allt av natur- och miljöskäl. Men sen bygger det också faktiskt på ett direktiv från EU. Ett engångsplastdirektiv som har funnits ett tag. Och där vi nu är ganska tidiga att faktiskt införa de här reglerna. Så det är synen på att vi ska i möjligaste mån inte använda engångsplastpartiklar och artiklar. Men också naturligtvis då att vi, om vi nu gör det och nödgas göra det som i de här fallen. Då ska också till att allting återvinns i den möjligaste månen. Mm. Och ansvaret ligger hos... Producenterna, det vill säga tillverkarna, de som sätter de här sakerna på nu då den svenska marknaden. Mm. Och gör man inte det, då kan man faktiskt drabbas av sanktionsavgifter i efterhand. Så det finns också sanktioner kopplade till det här. Hur mycket kan det handla om då? Det vet inte jag på rak arm, ska jag säga. Det ska man bedöma från fall till fall beroende på vilken vara det handlar om och vilken omsättning man har haft ute här utan att följa reglerna helt enkelt. Johanna, ska vi gå vidare till nästa punkt? Den här tror jag många är intresserade av. Föräldraförsäkringen ändras. På vilket sätt då? Ja, det här är faktiskt väldigt spännande kan jag säga då som förälder som inte kan utnyttja det här. Vi kan börja med den saken att dubbeldagar, det här med att man kan vara ledig samtidigt som både mamma eller pappa eller vårdnadshavare, det är en typ av dag nu system som fördubblas. Så att vi går från 30 dagar till 60 dagar och det gör man då ända upp till att barnet fyller 15 månader. Så att dubblering av de här dagarna och upp till 15 månaders ålder på barnen. Det var 12 månader innan va? Precis, det är 3 månader ytterligare. Sen är det så att det också har hänt någonting och det gäller 45 dagar av de här till exempel dubbeldagarna men också de andra dagarna kan man överlåta till någon annan. Aha. Som ingår i det här försäkringssystemet men kan till exempel vara farmor, farfar, mormor, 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 morfar. Det kan vara alla de här personerna kompis. Som... Ja, nej. Faktiskt. Det kan det vara. Om den personen inte är arbetssökande, inte arbetar och inte studerar. Så om du har en kompis som är kanske pensionär så är det perfekt att använda. Mm. Och varför gör man det här då? Ja, som en ensam förälder, till exempel ensam vårdnadshavare, är det ju perfekt att kunna få utnyttja kanske någon annan utanför det som vi kallar den här grundstrukturen av familj. Men också naturligtvis för oss vanliga som lever tillsammans med personer där man vill ha lite mer frihet ska vi säga de här dagarna att kunna vara lite mer spontana kanske med hur man använder dem. Passar ju tiden också med många stora familjer, bonusfamiljer och så vidare. Så absolut. Att det är fler och det här är ju en, tycker jag, en modernisering av föräldraförsäkringen som är helt enorm skulle jag säga utifrån hur det har sett ut under alla år. Säkert välkommet hos många. Vi tar oss vidare till nästa punkt. Lättare att vräka kriminella. Ja, det här har ju dykt upp och vi har pratat ganska mycket om det här under det här senaste året därför det har varit ganska många utredningar som har funderat och fokuserat på just gängkriminella. Och vad gäller just hyresavtal, för det ska vi börja med att säga att det här gäller då hyresrätter, inte bostadsrätter eller andra typer av strukturer, så har man haft en frustration hos politikerna att vi har sett skjutningar som har berört väldigt många i de ordentliga kanske då eller ganska lugna familjebostäderna och liknande och de områdena. Nu har man försökt att komma in på en annan typ av perspektiv här för att göra det svårare för till exempel gängkriminella att agera i närheten av sina bostäder exempelvis. Så frikopplar vi bostaden och tittar på närområdet så är det nu helt enkelt från och med idag lättare ska jag säga, att vräka personer som till exempel begår brott vid tunnelbanestationer, vid leksaks... Lekplatser vid skolgårdar, vilket också har hänt. Det innebär att närområdet kring din bostad helt plötsligt har blivit mycket större.
så begår du brott som typiskt sett kan vara ordningsstörande för andra som bor i de här delarna. Så även idrottsplatser kan, då kanske? Absolut, också ja. Idrottsplatser. Så kan det finnas en större möjlighet nu att få de här personerna vräkta. Men det stannar inte där, utan det stannar också vid att man nu börjat se över, har sett över brott mot närstående, vilket vi har pratat om tidigare här i morse. Mm. Det vill säga, är du utsatt för relationsbrott i din bostad så ska du kunna vräka den typen av förövare också. Men offret ska ha en större chans att kunna få behålla till exempel ett hyreskontrakt. Mm. Går vi tillbaka till gängkriminella så finns det också någonting att faktiskt poängtera i den här typen av nyreglering. Och det är också att risken för hämndåtgärder, det vill säga hämndaktioner, det vill säga om du begår ett brott långt ifrån bostaden, men typiskt sett så skulle det kunna föranleda att bli en skjutning där du bor. Det ska också kunna vara någonting som ligger till grund för att man har en större risk att bli av med sitt hyreskontrakt. Mm. Och även familjen, barn, kan bli föremål för detta. Mer hemlig avlyssning. Om du bara kort går igenom de två sista här, och förintelseförnekande också som ska kriminaliseras. Precis, en hemlig avlyssning, nu pratar vi om i förebyggande syfte. Vi har ju haft en regel nu under nästan ett års tid där man kan faktiskt i de allvarligaste brotten avlyssna eller övervaka i hemlighet utan brottsmisstanke. Nu utökar man antal brottskategorier som kan omfattas av det här. Mm. Och man pratar till exempel om grovt skattebrott, man pratar om grov stöld, grov smuggling, grovt penningtvättsbrott. Mm. Så man utökar det här om det sker i systematiskt och organiserad form. Mm. Och förintelseförnekande kriminaliseras. Och det här är en spännande utveckling. Det är begreppet hets mot folkgrupp. Den typen av brott och gärning som helt enkelt har förändrats utifrån vilka rekvisit man har. Så nu är det faktiskt så att förut så har man då naturligtvis kunnat dömas om man har uppmanat eller hotat eller uttryckt missaktning för en viss folkgrupp. Mm. Nu utökas det här till att man faktiskt förnekar vissa historiska sammanhang, nämligen förintelsen som är ett bra exempel. Mm. Om man förnekar, ursäktar eller uppenbart förringar det här i sammanhang där meddelandet sprids, ja då kan man faktiskt från och med idag bli föremål för hets mot folkgrupp och tal. Stort tack, Johanna Björkman, för att du kommer reda ut alla de här nya lagarna som alltså börjar gälla idag den 1 juli. Tack, Johanna.